Som ni har fattat så är 2021 års hederspris. Det ska utdelas här till Christer. Vi ligger ett år efter med allting på grund av pandemin. Ja, det gör det ju. Ja. Så att, jag skulle vilja överlämna det här. Eller Sofia, det får du göra. Och motiveringen lyder. För sina ovärdeliga insatser för såväl Eurovision Song Contest som för Melodifestivalen tilldelas priset då. Moderniseringen av den svenska uttagningen har gett två vinster och idel höga placeringar. Detta tillsammans med SVT:s innovativa sätt att producera Eurovision har blivit en inspiration för olika länders TV-bolag. Grattis! Det här för vi vill äta allihop, men jag är oerhört stolt över att ha fått den här utmärkelsen. Det är ju så här, det svåra som finns är ju att bli hedrad av de som tycker sig kunna allt som jag kan. Minst lika bra eller bättre. Så därför är jag innerligt tacksam och djupt rörd av detta. Tack så hemskt mycket. Christer kommer som sagt till dig hela den här kvällen med oss. Och vi kommer ta upp dig på scen lite senare också för att grilla dig lite mer. Men stort grattis och välkommen till bords. Tack. Alltså du har annonserat ganska tidigt när du skulle trappa ner och avgå då från Melodifestival. Men på den tiden då, 2017 var det du tipsade om det. Såg du då hur den här tiden nu från 2022? Nej, verkligen inte. Jag hade ingen aning om det då, utan det här började egentligen efter Eurovision i Kiev som på något sätt kastades i knät på mig. Och jag fick ju lite panik när jag satt där i Kiev. Det var 6 veckor kvar till finalen och den som då var projektledare sparkade showproducern och tittade på mig och sa: jag vill att du producerar alltihop. Okej, det går ju inte, alltså det går inte att göra det, och när jag tittade på vad han hade ordnat så var det ju i princip ingenting. Så att jag ringde in då min kollega Anders Lennoff som jag hade gjort Melodifestivalen med det året, och hittade honom på ett berg i Norge på semester, och jag sa: hur snabbt kan du vara i Kiev? Han bara: ja, jag är på semester. Hur snabbt kan du vara i Kiev? Och 2 dagar senare kom han dit, och sen var han i en sån torktumlare i 6 veckor. Det låter som 2005 en gång till. Ja. Svantade liknande. Ja, nej, men det var verkligen wow. Men det gick ju, det blev TV av det också. Och varför? Jo, det var ju det jag skulle komma till. Så 2017 då, det var då han, efter det, så säger Anders så här: varför gör man inte det här i USA? Och jag sa: whatever, det är stort, det är långt bort, det är jättesvårt, glöm det. Och så kom han tillbaka efter några månader och sa: nej, men du, allvarligt talat, varför gör man inte det här i USA? Okej, därför att varken du eller jag kan sälja det här. Vi kan göra det, men vi kan inte sälja det. Så gick det 2 månader till, så ringer han och säger: nu har jag pratat med Peter Settman. Okej. Nu börjar det hända något, nu börjar det likna något. Så att då var det då teamet blev Peter, Anders, Ola Mälsig, som alla säkert har sett genom åren i de här sammanhangen på produktionssidan med sitt spiky hair. Och vi 4 gjorde det. Och mot all förmodan lyckades vi faktiskt baxa redan. Ja. Som sagt, det är inte säkert hur länge det går. Det tar tid ibland att etablera saker i USA. Jag tänker på socker till exempel. Ja, men det gör ju det. Alltså, och det är ju någonting som vi givetvis talade om för dem redan när vi pitchade det här. Att det här är ingen quick fix. Det här är ingenting som vi kan lösa på en säsong. Och jag menar, Idol tog 3 år där borta innan det festival verkligen hände något. Så att det är bara att hoppas att de har tålamod. För det behöver man ha.
Om vi glömmer Amerika för en stund. Alltså, inte rätt. Nej. men om du ser tillbaka då på din 20 år drygt engagemang med Melodifestival. Okej, alla känner till höjdpunkterna givetvis, de vinster och så. Men har det varit stunder där saker och ting har varit på väg att gå snett? Eller har det varit... Ja, det tycker jag. Vi har ju haft säsonger som har varit skakiga. Och har det inte varit på musiksidan, tävlingssidan. Det har funnits sådana år. 13 till exempel var ett otroligt märkligt år. Vi fick in de vanliga typ nästan 3000 låtarna. 700 av dem tror jag hade någon form av app i sig. Fast med något annat ord eller läte eller ljud. Så de fick vi ju liksom bara ta bort. Och sen var det väl kanske lika många till som gjorde allt för att undvika det där Och de dög inte heller. Så det var någon slags skrivkramp i hela musiksverige efter Loreens enormt framgångsrika låt. Och så det året var jättesvårt att få ihop. Så låtmässigt kan jag nog tycka att det sticker ut. Sen har ju innehållssidan ibland varit ute och rest, kan jag ju tycka. Men vi behöver inte kanske nämna några år. Det har inte varit min av det, ni vet nog lika väl som jag vilka år jag talar om. Finns det ett bidrag som du själv har trott på väldigt mycket som har floppat? Statement. Ja. Mm. Absolut. Det, alltså om jag ska nämna en ångest av alla ångestar så är det verkligen det. Och ärligt talat, det är också mitt fel faktiskt. Därför att jag var ju så jävla klantig när jag satte de där duellerna. Att det fanns en enda ung valpartist. Men jag tyckte ju inte han dög något riktigt till. Så jag tänkte att den där kommer ju aldrig att slå henne. Men man ska ju aldrig underskatta de där unga röstarna när de väl... Och den, alltså det hon gjorde var ju obegripligt för den unga publiken. Alltså det var ju ett konstverk som hon ställde på scen. Och det flyger över huvudet på den unga publiken. Såklart, det borde jag förstått. Så det var klantigt. Jag hade satt dem mot den här gruppen som hade Ola Salos låt. Som också var ganska obegripligt tror jag för den yngre publiken. Då hade det slutat annorlunda. Och jag hade bara velat se den i final. Jag hade velat se reaktionen från de 11 länderna. Eller om det var 8 då, jag kommer inte ihåg när vi bytte. Men det hade jag velat se. Och det är den ena. Och sen givetvis drottningmötet mellan Charlotte och Carola. Hade man ju velat ha Androla, hade man velat ha i final. Men det är sånt där som en tv-producent drömmer om och så går det i stöpet. Ibland. Vi nämnde i motiveringen då att Sveriges sätt att ordna saker och ting har blivit inspiration för andra. Men det har varit en trend också för tonsättare, svenska tonsättare och koreograf och hela produktionsteam då att hjälpa andra. Och jag undrar om det är fara i det att för många andra länder blir som en mini-Sverige. Ja. Att vi exporterar lite väl. Ja, nej men det är ju sådär, det är ju på något sätt framgångens baksida. Alltså det är ju inte så konstigt att de lånar in, det är ju så jädra svårt att ta sig vidare i Sverige. Och det är klart att jag förstår att alla upphovsmän som är intresserade av det här, de utnyttjar det tillfället att kunna få vara i andra länder såklart. Inget konstigt med det. Så att det är väl medaljens baksida på något sätt att vi har blivit så bra att vi har blivit en inspiration för hela Europa. Och jag tror att vi måste se det positivt. Vi måste se det som en fantastisk ynnest och vara stolta istället. Och bara låta det. Men det är klart det är jobbigt när de går och vinner. Det är jättejobbigt. 2011, vi borde ha vunnit 2011. Och det hela började med en artist som hette Christer Björkman som ställde upp i Melodifestivalen för 30 år sedan. Jo, herre Jesus. Wow. Så
Så det är ett jubileum. Det är också ett minijubileum för att idag, eller 2021 skulle jag säga, för att det var det femte hederspris då som tilldelades Christer. Men skulle du inte vilja påminna oss lite grann om hur det lät då? Jaha, hörni. Jag kan säga så här mycket om det här att senast jag faktiskt sjöng den här, det var på Digilo-turné 2019. Sen dess har jag faktiskt inte stått på en scen och sjungit. Så det blir spännande. Finns en flicka som jag går till ibland. Hon tycker om mig för jag gör vad jag kan. I hennes tystnad finns så mycket jag vill veta. Så jag stannar hela natten fast ni är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår, så länge spänningen finns kvar. Imorgon är en annan dag. Så länge solen ler, så länge lusten ger mig tag. Så fort när allt försvinner, imorgon är en annan dag. Målar tavlor som jag aldrig får se. Och sjunger sången när ingen sitter bredvid. I hennes ögon finns en längtan efter mera. Så jag stannar hela natten fast vi är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår, så länge spänningen finns kvar. Imorgon är en annan dag. Så länge solen ler, så länge lusten ger och tar. Så fort när allt försvinner, imorgon är en annan dag. Tiden är som ett timglas i min hand. Där sekunder och minuter blir till år. Jag vill ha allt jag får. Så länge hjärtat slår, så länge spänningen finns kvar. Imorgon är en annan dag. Så länge solen ler, så länge lusten ger och tar. Så fort när allt försvinner, imorgon är en annan dag. Imorgon är en annan dag. Tack så hemskt mycket. En sista fråga. Tack snälla ni, tack. En sista fråga. Om Sverige vinner Eurovision i den närmaste framtiden, kommer du tillbaka och hjälpa till? Absolut. Absolut. Självklart. Tack snälla. Så lös det bara. Ja. Tack för det.